44 och 20, du har punkterna 1 och 2 och 4 och 7. Kan du anpassa punkterna till bestämd A, linjär funktion, så har vi y är lika med kx plus m. K har vi y2 minus y1 dividerat med x2 minus x1. Och det går. Och sen vi kan använda en av dem och sen letar vi efter m. Det går. Därför att vi har bara två variabler som vi letar efter. K och m. I b, exponential funktion ser ut så här. Y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Det går också därför att vi har bara c. Två stycken som vi ska titta. C och a. Det går också. Men c, vi har y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Så har vi 1, 2, 3. Vi behöver tre punkter för att gå i, för att räkna den. Så det går inte med c. Ja. Om ni vill räkna så det går bra också att räkna. Jag vet inte om, ja. Jag vet inte om ni måste räkna, men det är viktigt att ni måste veta att om ni har två så, som är en linjär och ni har två variabler som ni måste leta efter, så det räcker med två punkter. Samma sak med exponential funktion, men om ni har tre, ni måste ha tre.